Vi tar finns år, Jon Tyrell, en av domarna till tilltag cement. Jon, först av ett långt kvart, vad domar du har tonlagen? Nej, kvinn tonlager. Ja. Öl imest, bäg jar vid det. Nej, kvar chankri. Och nej, kvinn huskott. Höll du att stöjer högt om man hickar efter till generella tonlager som har högre färgen där? Ja, jag har inte... Jag hade det flera fundbackar. Då hör jag att det är underbackar och som är det inte trångjattlas inte av vänning och pussas inte i kanten. Men det är näck potential och då näckar hoskott och så. Det är det viktigaste. Näckar backen och kommer på det säkert att upplösas och finna samman en nutsjön konstellation. Så det är viktigt att det är ett annat forum som backen kan spela. Som domare så har du säkert tyckt att ditt hitje efter och så har du kvätt rätta som balkanslig hugsa om till att komma på all. Ja, vi är tydliga domare och vi har inte vetat att det ska vara en höldarmätning av kvar backar vi hållta. Kulsa på vår finalna och så kvar är det vinna. Och det kan vara, det är inte några avs punkt som ditt hitje efter. Men vi diskuterar fram till kvar backar vi hållta vara. Intressant att det är som man har hittat bästa hårst någonstans här. Och en paddle eller en studio eller också. Är det ett störst lopp medeltan balken som är kommit stitched och medeltan som är kommit långst vid det hårsta där vi skiftar? Ja. Alltså som är backar är bättre än ärligt här idag. Och det har du. Ja. Som är här. Som är till mora fint och jag som är den kören. Och mora uttryck och som. Som har spalt långre och många garvar och så är det. Det är sin demonia bakom det här då. Ett sort tonlaget tilltag som cement, är det viktigt för förskan tonlag för att kunna männast? Absolut. Backan här har en paddel att komma framför A och onkel som lustar ett demon och det blir värderat er. Och tonlagarna mötas och tar backan som inte hålla fram tar ganska tävlingen hittas så jädra nudja backar och till er öden jag kan säga. Jon Tyrell, en av domarna, tack för samrådena och vann oss just där. Så tack.